Vi har sett en stark rapport från Clas Ohlson. Stockholmsbörsen ser ut att öppna lite dystert efter gårdagens starka börsdag. Välkomna till Börsfrukost. Det är onsdag den 11 mars och här i studion med mig Elinor Bäcket. Varmt välkommen. Tack! Kul att ha dig här. Det är ju mycket uppgifter och nya uppgifter hela tiden om utvecklingen i Mellanöstern. Rapporter nu om att ett lastfartyg har träffats av en projektil i Hormuzsundet. Vi följer det här hela tiden och ser en del reaktioner ändå på marknaden. Absolut, det hade väl inte hunnit hända då, men USA-börsen vände ju ner. Det man kan lägga märke till det är att börsen verkar ju mer brydd av... Det blir en indexpåverkan genom oljepriset. Oljepriset har ju då gått som en jojo, precis som den har gjort tidigare i veckan. Det som man som IEA sa, alltså ett internationella är energiorganet IEA, sa att man är beredd att ta från sina oljereserver. Och det fick ändå oljepriset att sjunka tillbaka något. Så vi är för att sen stiga lite under morgonen. Men vi är precis under $90 fatet när jag tittade senast. Så fortsatt stökigt och allt handlar ju om hur länge det här kommer pågå. Och det vet ingen. Så ja, svårmanövrerat fortsatt. Svårmanövrerat. Vi kommer att prata mer om det här och dess effekter på försvarsbolagen om en liten stund. Men först så tänker jag att vi ska till en rapport där det här inte nämns överhuvudtaget. Och det är Clas Ohlson som har levererat en stark rapport. Bolagets rörelseresultat uppgick till 659 miljoner kronor under det tredje kvartalet i brutna räkenskapsåret. Det här var klart över förväntan. Vi har även fått försäljningssiffror och i februari så ökade den organiska försäljningen med 9%. VD Christoffer Tonström, han framhäver själv försäljningslyftet som de hade redan i januari. Ja, men det här är ju ett speciellt kvartal. Det är det största på året för oss och vi ser att vi första gången tar oss över nu 4 miljarder i försäljning. Och det är klart att dels en rekordjul, både november och december, kom in väldigt starkt. Och där var det mycket, som sagt, som du var inne på, julprodukter som hjälpte till att driva. Sen måste jag väl säga också att det jag är väldigt nöjd över också är ju förflyttningen vi har gjort i januari. Vi hade väldigt många år där januari var en 600 miljoners kronor i månad för oss och nu har den gått från 600 till 800, 900 och nu över 1 miljard faktiskt. Och i januari är det mycket det här, det kunden behöver när julen är över. Ut med julbelysning, in med annan belysning, organisera upp hemmet, städa efter jul och så vidare. Så att jag skulle säga att det har drivits av att vi har lyckats vara relevanta lite oavsett vilken tid på kvartalet som vi har verkat. Och hela den här intervjun finns på efn.se. Rörelsemarginalen på rullande 12 är ju på närmare 12% eller mot målet 7-9% per år. Ja, alltså det är ju en otroligt stark rapport från Clas Ohlson och det har vi ju blivit vana vid. Så pass vana så att om man tittar på, när vi ser kursgrafen här, så att förra rapporten som också var inte riktigt lika stark men ändå stark, så föll den ändå, jag tror att det var 15-16%, vilket ska vi säga aktierna har då återhämtat sig ifrån. Vi får ju också månadsförsäljningsstatistik från Clas Ohlson. Men en jättebra rapport. Vinsten växer och man har ett högre... Bruttomarginalen är bättre än väntat. Rörelseresultatet är bättre än väntat. Så även här, samma fråga. Hur länge kan det hålla i sig? För att det är ganska höga förväntningar på tillväxten. Det som var positivt här och som ju var det som var då lite negativt i förra rapporten, det var att den organiska tillväxten var ju då, tror jag, 3% jämfört med deras mål 5%. Och här är den i själva verket 8%, om jag inte minns fel. Så det kommer en kapitalmarknadsdag. Den kommer i juni. Och då vill man ju såklart få svar på hur kan man hålla den här höga tillväxten. Vad är det man kan göra framöver? Starkt av Clas Ohlson. Och det ska bli spännande eftersom att den förra rapportreaktionen var ganska dramatisk
på en odramatisk rapport. Ska det spännande att se vad som händer idag. Och börsen öppnar alldeles strax. Den öppnar nu. Vi ser att Clas Ohlson stiger 4-5% precis så här i öppningen. Och samtidigt så ser vi Rusta som ju kommer med rapport imorgon dras inte med i lyftet utan handlas ungefär som börsen i stort. Men storbolagslistan är ner närmare 1% så här i starten. Men ändå en positiv reaktion då för Clas Ohlson så här i starten. Ja, men verkligen. Och det ska de ju ha, kan man tycka. Men värderingen är rätt hög. Det blir som sagt höga förväntningar, dock faktiskt samma värdering som Rusta har, som rapporterar imorgon. Som också har höga förväntningar på omsättningstillväxt men inte alls har samma vinst. Så ja, ändå liksom inte något galet. Men den största kursresan kanske ändå är gjord. Det tycker i alla fall Martin Blomgren som är vår kollega som skrivit om det här. Ja. Jag noterar också att H&M stiger 0,5%. Där har vi ju fått en rapport från konkurrenten Inditex som redovisade ett rörelseresultat på 8 miljarder euro för räkenskapsåret. Man föreslår en utdelning på 1,75 euro. Och där så rapporterar man en försäljningsökning på 9% i konstant valuta 1 februari till 8 mars. Så att här upplever jag ändå att det finns konsumenter som är ute och handlar. Vi ser det i Clas Ohlson, vi ser det i liksom Zara, Inditex, kanske det största varumärke. Ja, man säger det, konsumenten är död. Men de är väldigt mycket mer döda i de bolagen som inte är lika bra kanske. Och H&M då stiger 1%. Vi har också fått rapporter från Gotlandsbolaget och de hade intäkter på 759 miljoner kronor under fjärde kvartalet. Det här är ju en aktie som inte handlas så mycket så att 3% ner där vill flagga liksom för att det inte är så stor likviditet i den här aktien. Bravida. Får jag säga en Ja, sak? självklart. Eller hög likviditet brukar det vara i Saab. Och Saab går faktiskt ner 2% idag. Och det tycker jag är väldigt spännande för det tar ju oss in på någonting som vi ska prata om nu. Rheinmetall har ju rapporterat hur är den rapporten? Jag tänker att vi har pratat väldigt mycket om stark tillväxt för försvarsbolagen. Ja, precis. Och Rheinmetall kommer med en rapport som är ganska mycket i linje med förväntningarna. Något lägre på vinsten, något svagare nettoomsättning. Men vi pratar ändå om en försäljningstillväxt på nära 30%. Men det blir så. Det här är liksom en sektor som vi vet en väldigt tematisk investering och alltså oerhörda flöden in i just försvar. Och vi har haft väldigt stökigt på senare tid. Och de dagarna som börsen i övrigt har gått ner, då är det liksom försvarsbolagen som också har klarat sig bäst. Men det syns också på värderingarna. Det som är intressant att se, apropå att Saab går ner idag då på den här rapporten som ändå var i stort sett i linje, det är ju att vårt eget svenska försvarsbolag är helt klart i topp när det kommer till värdering. Och det kan vi också se att det ser man ju verkligen i kursutvecklingen. De andra stora försvarsjättar ute i Europa har fortfarande hyfsat högt värderade. Givetvis så är det höga förväntningar på tillväxt men inte alls på samma nivå som Saab. Ja. Det ska också bli spännande att se hur länge det här kan hålla i sig. Och som sagt, det finns ju väldigt många som är lite skeptiska. Och jag har tidigare skrivit om att för man tänker hur mycket vinstkronor ska det här generera i långa loppet. Att orderböckerna är fulla, det vet vi. Men att det också kan vara intressant att se på de lite mindre försvarsbolagen som inte riktigt kanske får med sig alla de här ETF-flödena och så vidare. Men som faktiskt har kommit ner lite i värdering på sistone och kanske har lite
också lättare att faktiskt växa snabbt. För vi vet ju att det pågår en upprustning. Det behöver vi inte säga mer än en gång. Nej, men det är ju spännande att Saab sticker ut så mycket i förhållande till liksom, de europeiska jättarna, tycker jag. Ja, det är intressant och jag vågar inte riktigt gå in på detaljerna varför det är just så. Men alla de som läser EFN vet att Peter Lund är väldigt skeptisk till Saabs värdering. Och det är framförallt kassaflödet som han är orolig för. Så när de här vanliga tumreglerna för värdering inte riktigt gäller längre, då kanske man ska tänka på att det finns ganska mycket risk i en sån placering helt enkelt. Men Rheinmetall, helt okej utifrån väldigt höga förväntningar helt enkelt. Ja, men väldigt spännande, och innan vi stänger det här programmet så skulle jag bara vilja titta på tyska biltillverkaren Porsche. Där har man ju minskat resultatet kraftigt under helåret. Man redovisar en omsättning som kommer in något lägre än förväntningarna. Men Elinor, vad tycker du sticker ut här? Ja, jag har inte riktigt hunnit, inte heller den här rapporten som kom helt nyligen. Men det som verkligen sticker ut, det är ju att man säger väldigt utmanande marknadsförhållanden. Och det här är ju en aktie som är en väldigt pressad sektor, och man använder sådana starka ord även framåt. Så att det är en svacka som verkar väldigt lång och väldigt djup. Men man ska komma ihåg att ibland är det som mörkast när det faktiskt börjar ljusna och att börsen är framåtblickande. Så nej, men fortsatt riktigt tungt för bilbranschen verkar det helt klart vara. Där är konsumenten inte än, men i Clas Ohlson och i Inditex så verkar man handla. Stockholmsbörsen är ner ungefär 0,8. Clas Ohlson stiger 6%. Rusta och vänta upp stiger 1,5%, och H&M återfinns i toppen av storbolagslistan. Stort tack Elinor för att du har varit med den här morgonen. Tack som alltid också till er som tittar. Mer börs och mer nyheter på e5.se och i appen. Hoppas ni har en fin dag. Hej. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.